Glebova, kommer från Tallinn i Estland. Har åkt väldigt länge nu trots att hon bara är född 89. Men som bäst har hon varit 21 på OS. Det var i Vancouver 2010. På VM har hon faktiskt varit på 15 plats som bäst 2008 i Göteborg. Och på Europamästerskapen 10 2010. Och 11 januari. Till filmmusik och Hans Zimmer, Änglar och demoner. Det var ingen bra start. Fall på trippelots. Troligtvis inte var den helt runt heller. Trippel. Trippel, oj så fin kombination. Ja, det är bara två tjejer hittills som har lyckats med trippel-trippel-kombinationen. Det var Julia Turkila Finland som leder på 47-75. Och så då Glebova här. Men i och med att Glebova nu missade trippelotsen så kommer hon ju inte att nå finländskans 47-75. Ja, här ser vi i alla fall en tempostark skridskåkare. Det var fart och fläkt och